Ideen med at invitere Hanna, som jo er... Det, jeg kendte jeres arbejde først, var for Familievortstiftelsen. Det stemmer. Som blev kendt for den mærkeligt lavede film, den Healing Homes. Jeg ved ikke, om nogen har set den. En ret fantastisk film, hvor man kan se, hvordan er mennesker heler i familier. Og grund til, at jeg inviterede dig, var fordi, jeg tænkte, nu har vi jo haft sådan individuelle fokus og noget andet fokus, og jeg synes, det der er rigtig interessant i jeres arbejde, som nu ikke foregår i Familievortstiftelsen, men i det udvidede terapirum i Gøteborg, sammen med Karina, er, at I har jo arbejdet ud fra sådan en netværksorienteret tilgang i den familieorienterede systemets tilgang. Så det er jeg rigtig glad for, at du vil komme og dele med os. Velkommen til dig. Tak så meget. Jag skulle först vilja börja med att tacka Psykovision för det här fina arrangemanget idag. Så rikt på erfarenheter och viktig kunskap. Och jag vet hur mycket jobb det är att arrangera en sån här dag. Så ett jättestort tack till alla er som har gjort den här dagen. Jag tycker vi ska applådera. Och sen som ni hör så pratar jag svenska. Jag hoppas att det ska gå bra. Jag har konsulterat med Jörn innan och vi kom överens om att det skulle vara lite sorgligt om vi i Norden inte kunde förstå varandras språk. Jag tycker att det är svårt att förstå danska ibland. Jag ska försöka tala långsamt och tydligt. Och behöver ni översättning så får ni vända er till grannen och viska lite. Jag ska berätta om vårt arbete som vi gör i det utvidgade terapirummet. Och jag ska göra det genom att berätta om ett arbete som vi gjorde tillsammans med Peter och hans familj. Och det är inte Peter som pratade här tidigare idag, det är en annan Peter. Och det är också det familjehemmet där han bodde. Och bara kort för att säga vad ett familjehem är, så är det... kan man säga som en fosterfamilj, ett fosterhem. Det är alltså en vanlig familj som öppnar sitt hem och sitt liv för att en människa ska kunna bo där en kort tid i livet när de behöver extra stöd och support. Och vi har en liten grupp med familjehem som vi arbetar tillsammans med, som bor runt omkring Göteborg. Och Peter och hans familj och familjehemmet har sagt ja till att jag kan få berätta om vårt jobb. Men jag tänker att jag börjar så här. Jag sitter med Peter i mitt rum på vårt kontor. Det är en av de allra första gångerna som vi ses. Och jag undrar hur det hela ska gå till. Han ser spänd och stressad ut och han liksom skakar i benen och jag blir själv alldeles stel och luften i rummet är tung och svår att andas. Han har en stor silverring på en av sina fingrar som han tar av och på. Sen sätter han den på fel finger och den fastnar och han bokstavligt talat sliter i den. Och när den till slut lossnar så far den över hela rummet. Vi tittar båda på den där den skramlande snurrar runt och vet inte vad vi ska göra. Bakgrunden till varför jag och Peter sitter där är att han inte vill vara kvar på den institutionen för människor med allvarliga psykiska lidelser. Där har han bott i ett år. Hans socialsekreterare har kontaktat oss för att se om han kan bo i ett av våra familjehem. För att sakta komma tillbaka till ett mer så kallat vanligt liv. Han är 21 år gammal. Han har år av stark rädsla bakom sig. Och erfarenhet av att vara patient på en psykiatrisk avdelning efter en psykos. Olika läkare har skrivit ut ett stort antal psykiatriska mediciner till honom. Men rädslan, ångesten och ibland overklighet finns fortfarande kvar. Han säger själv att han är ständigt misstänksam och på sin vakt. Och att han är rädd för en viss sorts människor. Han säger att han tycker att höga ljud,
och snabba rörelser är obehagliga. Så hur tänker jag när jag sitter där med honom? Hur tänker jag att det är möjligt att han ska kunna flytta till Anders och Sofia som är ett av våra familjehem? Att han ska kunna trappa ner sina mediciner? Jag hoppas så att han ska kunna få bli mindre rädd och mer kunna vara ute i livet. Peter berättar att han skulle vilja resa hem och besöka sin mamma. Men är rädd för människorna i det lilla samhället där han har växt upp. Människor som har sett honom galen och som sett honom vara våldsam både mot andra och mot sig själv. Att det var en gång när han inte stod ut längre som han slängde sig framför en bil och det var många som såg. Hans lösning är att inte träffa någon. Han vill bli lämnad i fred med sina inre demoner. Ändå säger han ja till att flytta till Anders och Sofia. För han berättar också att han inte helt vill förlora hoppet om att en dag kunna vara bland andra människor. Och kanske kan vi vara ett ställe för honom. Peters mamma är med när vi har nätverksmöten på vårt kontor. Hon är mycket orolig över vad alla medicinerna gör med hennes son. Hon berättar att innan han fick alla dessa mediciner så var han mer aktiv och ute. Att han kunde vara både glad och arg. Men nu är han bara stel och liksom avdomnad. Och att det är som att hon inte längre känner igen honom. Peter säger att han är rädd för att ta bort mediciner. Han är livrädd att overkligheten med alla skrämmande tankar ska ta över. Och han berättar att innan psykosen hade han under flera år använt illegala droger för att slippa den starka ångesten. Peter flyttar till Anders och Sofia och jag är hans terapeut och vi ses en gång i veckan. Maggan, min kollega, är handledare till familjehemmet och hon har också regelbunden kontakt med Peters mamma. Vi alla ses en gång i månaden då vi talar om hur vi tycker att det hela går, vad som funkar bra och vad som blir svårt. Och vi reser regelbundet till familjehemmet för att träffas där i deras kök. Peter bodde i familjehemmet i närmare 2 år. Och när jag frågar honom idag vad som var betydelsefullt för honom under dessa år så svarar han att det var en mix av hur Anders och Sofia var som personer. Anders pushade honom att göra saker. Att följa med och handla mat. Att träffa deras vänner och att göra saker på deras gård. Och hur Anders inte accepterade ett nej. Vilket ofta gjorde att Peter och Anders blev både arga och irriterade på varandra. Sofia, hon var på ett annat sätt. Hon kom med förslag. Sen väntade hon på att Peter skulle tänka över om det var någonting som han ville eller kunde göra. För henne var det inga problem att vänta på att han skulle tänka efter. Och nu när Peter minns tillbaka så säger han att han kan se fördelarna med bägge sätten att vara. Han behövde någon som inte stod ut med att se honom i sängen en hel dag. Det var Anders. Och på samma gång gav Sofias tålamod honom tid att lyssna till sig själv och vad han behövde. Och Peter säger att ha mig som terapeut på utsidan av livet i familjehemmet. Att det gav honom eget utrymme att fundera över saker som hände i relation till Anders och Sofia. Och att han även tillsammans med mig lite grann kunde se saker i sin bakgrund som påverkat hur hans liv varit. När jag minns tillbaka så tänker jag speciellt på ett samtal som vi hade. Och det var när Peter hade bott ungefär 10 månader i familjehemmet. Han var fortfarande allt för rädd för att åka själv till Göteborg. Och saken är att för att komma till mig en timme i veckan så behövde han ta ett tåg i 2,5 timmar och sen spårvagn in i stan. Det tog honom alltså en hel dag att åka fram och tillbaka.
Och han var livrädd för alla människor, för att han skulle göra någonting dumt, som att hoppa av tåget i farten eller slå någon som han trodde hotade honom. Så de här första månaderna så körde Sofia honom en gång i veckan för att vi skulle kunna ses. Och det här var också någonting som vi diskuterade varje nätverksmöte som vi hade. Maggan, min kollega, Anders och Sofia och även Peters mamma, de ville alla få honom att prova att åka tåg. Och helst åka själv. Jag kände att det var svårt att veta hur jag skulle stödja Peter i det här. Då jag också kunde tänka att det skulle ju vara bra så småningom om han kunde göra det. Och samtidigt så visste jag vilken skräck det var för honom. Så under de här samtalen på nätverksmötena så satt jag mest tyst. Då det redan var så många som ville trycka på och få honom att prova. Och jag var också rädd att om Peter kände att alla i rummet var emot honom på något sätt, så var jag rädd att han skulle ge upp. Så började jag känna en djup irritation över att han inte provade att åka det här himla tåget själv. Så jag hör mig själv säga, nej Peter, jag tror att det är dags nu att du ska börja åka tåg själv. Peter blev alldeles tyst. Han såg arg ut och som om han ville gå ut i rummet. Jag frågade honom vad det var som hände. Och då säger han att han inte vill att jag ska vara som alla de andra. Och han berättar då för första gången hur det känns för honom när alla tjatar och att han inte stod ut med att jag också skulle börja göra det. Och han sa det på ett så innerligt och allvarligt sätt att jag förstod att det här verkligen hade en stor betydelse för honom. Jag tror att det var första gången som han vågade tala om för mig vad han kände och vad han behövde. Och att det var att han behövde ha mig på sin sida och vara någon som man kan lita på. Och tänker jag på det som Bob sa i början här på dagen. Trust is an antidote to fear. Då tänkte jag just på detta. Att det handlar så mycket om trust och tillit. Och som jag ser det nu så blev det här en av de viktigaste sakerna i mitt arbete tillsammans med honom. Och att stödja honom i att lyssna på sig själv och till vad han behövde i olika situationer. Jag ringde upp Peters mamma för ett par veckor sedan för att fråga hur hon nu ser tillbaka på Peters tid hos oss. Och då berättar hon att innan han kom till oss så hade hon i princip gett upp. Hon orkade inte med att ses som den hysteriska mamman som ringde och ringde till psykiatrin och socialtjänsten för att försöka förklara att hennes son hade det allt för svårt. Att medicinerna inte hjälpte och att de måste göra någonting annat. Och hon berättar att hon fick göra sig hård och säga till Peter att han inte kunde bo hemma. För hon visste att hon inte skulle klara av det. De hade för mycket jobbigt bakom sig. Jag frågar henne också om det var svårt att ha sin son boende i en annan familj. Och det säger hon att det på många sätt var. Men att det samtidigt gjorde att de kunde ha fler goda samtal och mer lugna stunder tillsammans. Hon tänker att det var bra för honom att komma ut på landet där det var lugnare och komma bort från sin hemkommun. Och att det var någonting väldigt bra med att han fick ta hand om familjens hundar. Och så småningom också hästarna på gården. Att det gjorde att han fick någonting annat än sig själv att tänka på. Och också ta mer ansvar. Någonting som var svårt för henne var när Peter ringde hem till henne och berättade att det var konflikt med Anders. Och hur hon försökte förklara att det inte var någonting som var farligt. Hon tänker också nu att vi var för hårda när vi ville få honom att resa själv med tåget. Då det är någonting som han fortfarande har svårt med. Och hon minns att han redan som liten tyckte att det var läskigt
och obehagligt att åka både buss och tåg. Och hon är väldigt glad över att han idag har körkort och en egen bil och kan ta sig runt själv. Och när jag frågar familjehemmet vad de tänker när de tittar tillbaka på de här 2 åren, så svarar Sofia att för henne var det stort att se hur annorlunda Peter blev när han trappade ut en del av sina mediciner. Att han blev piggare, mer uppmärksam, men också mer krävande. Han blev mer mänsklig. Hon berättar också om att det första året var väldigt svårt. Att se Peter ha attacker där han kände sig hysterisk och påtänd. Och att det enda hon kunde göra var att låta honom vara själv i sitt rum. Och det var väldigt svårt. Hon lärde sig att lämna honom i fred en stund. Sen knackade hon på och pratade med honom genom dörren. För att han skulle veta att hon i alla fall fanns där. Och för Anders var de här attackerna väldigt svåra att stå ut med. Det fanns situationer när Anders bara öppnade dörren och ville tvinga upp Peter ur sängen. Och Anders säger i efterhand att han lärde sig väldigt mycket om sig själv. Att han vill försöka kontrollera sin frustration, som han sa. Och lita till att den andra kommer upp ur sängen så småningom. Både Peter och Anders berättar att det var viktigt med humor. Och det här var någonting som Peter och Anders fann varandra i det. Och ofta kunde Peter använda humor för att hantera Anders ilska och frustration. Så istället för att bli rädd så kunde han säga någonting sarkastiskt och avväpna Anders och hans reaktioner. Peters stora intresse var dataspel. Och han beskrev 2 sidor av det här. Och det ena var att det gav honom distraktion från tankar och känslor som var jobbiga och ibland skrämmande. Det andra var att han verkligen gillade att skapa sina karaktärer och spelvärldar. Och att bygga strategier ihop med folk från hela världen. Det negativa var att han ibland blev sittande för länge. Och att det kunde framkalla ångest. Peter var ofta besviken på Anders för att han aldrig visade intresse för vad Peter gjorde i sina spel. Speciellt som han ansträngde sig för att göra saker som Anders gillade. Anders å sin sida tyckte att spelandet var dåligt för Peter. Så på ett av våra nätverksmöten så tog jag upp detta och frågade hur det kom sig att Anders inte kunde intresseras, i alla fall låta Peter visa vad han gjorde i sina spel. Och det här ledde till en ganska hård diskussion där Anders kände att jag anklagade honom för att vara ouppmärksam och ointresserad. För han tänkte verkligen att det här var någonting skadligt för Peter. Medan jag hörde att det var någonting som Peter gillade och som han hade hållit på med sedan han var liten pojke. Och Anders och jag kom aldrig överens om detta. Men Peter berättade för mig efteråt att det blev viktigt för honom på det här mötet att känna att han inte var själv. Och något annat som blev väldigt viktigt, det var att plötsligt så handlade samtalet på nätverksmötet inte om honom, utan det handlade om mig och Anders och våran relation. Så i vår struktur i det utvidgade terapirummet skulle jag nog säga att det mest utmanande och samtidigt den största hjälpande faktorn, det är att vi är en grupp människor som kommer samman och som delar saker med varandra som händer. Där är den som bor i familjehemmet och hans föräldrar. Det är familjehemmet och så är det vi terapeuter. Vi träffas, vi pratar och tillsammans så försöker vi förstå saker som händer. Det infinner sig alla möjliga sorters känslor. Folk misstycker och grälar, men vi fortsätter hela tiden att vara i kontakt med varandra. Och varje gång som jag betraktar ett avslutat arbete så slår det mig hur hjälpsamt det faktiskt kan vara att skapa ett naturligt nätverk i en så kallad vanlig miljö. Där den som bor i familjehemmet och alla vi andra får uppleva en autentisk respons på saker som händer. Och känna att människor
liksom är där på riktigt och faktiskt tror på att en förändring är möjlig. Då tänker jag igen på Bob och from social defeat to social delight. Och jag tänker att social delight finns mycket i de här familjehemsarbetena. De bärande principerna i vårt arbete är väl beskrivna i Carina Håkanssons forskning, där hon utifrån egna erfarenheter som terapeut i det utvidgade terapirummet undersöker vad som visar sig vara det allra viktigaste och mest hjälpsamma. Och där plockar hon fram några huvudteman. Att vara närvarande, att mötas, delaktighet, att vara del av ett vanligt sammanhang, ta personligt ansvar, kommunicera och att möjliggöra. Jag kommer inte gå in djupare på var och en av de här nu, men jag tänker att Peters berättelse beskriver dem allihopa och hur det faktiskt inverkade på hans liv till att sakta bli mindre rädd och kunna ta sig ut mer i sitt eget liv. Jag tycker själv att det temat som Carina kallar för being a part of an ordinary context är intressant. Speciellt som det inte är speciellt vanligt att vi talar om det i behandlingssammanhang. Jag tänker, som Heidi beskriver, att göra de här vanliga sakerna som att cykla eller prova på yoga och sen faktiskt kunna berätta om det. Och i sin forskning så finner Carina ett antal underteman till det här huvudtemat. Listening to people's circumstances in life. Meeting people in their actual reality. Being in a practical reality. Doing things the way they are usually done. Knowing each other well. Taking advantage of collective experience. Being in life's immediacy. Taking advantage of a practical reality. Listening to the family's experience. Knowing what is valid. Talking to each other in the kitchen. Being in the middle of an ordinary reality. Så i det så kallat vanliga livet så är vi mer vanliga människor tillsammans. En uppdelning mellan professionella och klienter. Den uppdelningen blir i alla fall betydligt mindre till skillnad mot hur det kan vara till exempel på en psykiatrisk avdelning som vi hörde från Mette här alldeles nyss. För när vi möts i familjehemmets kök så blir det omöjligt att använda ett diagnostiskt språk eller psykoterapeutiska termer. Istället blir beskrivningar av situationer eller reaktioner i mer vanliga ord, som att någonting är förvirrande eller att någon är arg, ledsen eller upprymd. Och samtalen i någons hem sker samtidigt som det ska bryggas kaffe, telefonen ringer eller grannen kommer på besök, och allt samtidigt som vi kanske sitter där och pratar om liv och död. Och det är också detta som Peter och hans mamma säger var det hjälpsamma. Att få vara del av det vanliga livet. Och att mötas av mänskliga relationer, reaktioner och att handskas med det. Och Carina skriver i sin avhandling: being part of an ordinary context is about letting ordinary things in daily life take on meaning. Doing ordinary things, talking the way people usually do. It's about valuing knowledge that stems from experience in everyday life. Att ta tillvara vardagskunskapen som kommer utifrån människors egen erfarenhet från familjehemmet, från Peter och hans mamma och från mitt eget liv som psykoterapeut, men också allt annat som jag har med mig. Det är det som har visat sig i vår praxis vara hjälpsamt. När det inre har gått i kras och när livet står på spel. Jag tänkte att jag skulle tacka för mig. Det är så, vi har 5 minuter kvar. Och vi skulle kunna, om det är någon som
vill fråga om någonting eller har en kommentar. Jag tänker också med språket ifall det är någonting som ni vill fråga om. Så. Jag tänkte att fråga vad många av de här tillbud har ni? Nu, den organisationen där vi jobbar nu, det utvidgade terapirummet. Nu är vi en ganska liten organisation. Så att vi har en familjehemsgrupp som är 5 till 6 familjehem. Sen kommer det människor till oss som inte bor i familjehem också. När vi träffas hemma hos familjerna eller de kommer till oss på samtal. Ska vi säga tusen tack, Hanna? Tack så mycket. Tusen tack för idag.